Tja och välkomna! Idag är det dagen för dopparedagen i våran julkalender. Det börjar närma sig slutet på denna nu. 23 december. Underbart. Nu har vi Radio the Mothership från Collective Arts. Collective Arts, hör på namnet där. Kanadensiskt bryggeri med artister alltså, de byter sina burkar hela tiden och sitt utseende. Så att om ni inte känner igen den här så är det ju därför. Ni har säkert provat den. Den är rätt bra lödig, 8,5. En av mina favoriter, det här är en go-to-öl för mig. Ja, det är ju den jättegod. Som ni har märkt här på sista luckorna så har jag skruvat upp det lite grann med vad jag faktiskt tycker om. Inte bara massa skit som jag blivit påpackad. Men de behövde testas de också. Då gör man det. Man tar en för flocken. Jo, oh, ni är flocken. Ja, vi dyker in. Mm, vilket bra val ändå. Det här är helt fantastiskt. Det blir en bra måndag idag. En bra måndag innan jul. Jag ska koka julskinka. Det ska pyntas det sista. Det ska bara, som Ernst skulle ha sagt, hängas lite mandariner i hörnen och... Fantastiskt. Och som min man skulle ha sagt, men jösses. Hans uttryck. Så jävla gott. Alltså det finns ju ingen dieselton. Den är bara söt och god och fantastisk. Den är ljuvlig. Jag rekommenderar den starkt. Lägg ett par extra kronor på den. Ni blir ju liksom lite på lyset. Så det är som att dricka två billiga. Så att ändå värt att dricka en god. 30,90 öre kostar den. Så inte så farligt ändå. Värt pengarna. Både måsen och fatamorganan är mycket dyrare. Eller mycket. 2 och 4 kronor. Inte så mycket. Skål på er. Så syns vi imorgon för den sista luckan igen. Skål på er.